Hallå, hallå och välkommen tillbaks till Doom. Vad fan var det? Oj, fel knapp. Ska se om vi kan komma någonstans här nu då och då. Varför funkar inte den ibland? Eller? Ja, skitsamma. Det ska jag säga. Där smäller det, ja. Skit. Okej, han gick ganska okej. Okej. Skit, okej. Hej! Hittar en till. Ooh! En suit token. Nice. Okej. Är vi färdiga här nu? Var vi här borta? Var det alla? Kan ha varit alla. Åh, oh, checkpoint, nice. Ja, oh, här uppe fast skit. Fan, måste nog... där uppe skit. Måste nog kanske springa runt och... utforska lite mer under tiden det är massa skit som händer. Jaha, vi kollar här först. Jävla massa grejer här ju. Jag lägger inte vagnen där då. Okej, full health och redo. Vad har ni att komma med nu då? Hur mycket shotgun har vi fulla där, ja. Ta nu pistolen till att börja med. Okej. Welcome to the UAC. Now 221 accident free days. Mycket bra. Mycket, mycket bra. Grafik. But imagine how much further along we would be if he hadn't. The UAC is committed to excellence. That's why we implemented the 7-day work week. Now you can achieve greatness alongside your coworkers every day. Okay. Let's never stop achieving. Oh, exit. Vänta nu. Nej. Fan. Ja. Inga, varför är de unavailable för? Fick två secrets, tror jag. Vad är det? Jag vet fan vet. Nej! Okej. Okay. Voicecom. Hello, I am Vega, the sentient intelligence assigned to Mars. After running diagnostics on the Praetor suit, it appears that I can activate optional challenges that when completed, will assist in upgrading your arsenal at an accelerated pace. I have added a tracking component to your dossier. Vad är det? Aha, okej. Bla bla bla. Okej. Uff. Den där låter jobbig. kult. Ja, just det, man hade karta med. Kanske man kan se var man har och inte har varit någonstans. Min power offline. All entrances non-operation. Vänta nu. Var det en tunna där? Ja, då var det. Det är ganska mörkt här. Så. En av fem. Och tittar vi på benen. Det där var inte benen. Oj, förlåt. Det var inte mer än dödade. Vad fan är du där då? Ja. Nice! Jävla. Nej! Arm, det var huvud, okej. Okay. Är det någonting vi kan använda? Det är jävla mycket skit som låter.
har vi ingen ficklampa alltså. Fan, är de nere eller? För detta måste ju vara en lift eller? Är det en bil där? Low power, okej. Okay. Ska vi gå in här då? Vi kan bryta upp den. Eller inte bryta upp den, vi kan dra upp den. Oh, tja. Jävlar. Smyg inte på mig sådär. Wow. Okej, armen. Nej. Är det olika beroende på vilken gubbe det är då? Okej, nu kanske det blir lite ljus med. Eller var det bara power till satelliten? Final moments in this world. All the rumors, the human sacrifices. Okej, kaka. Eller vad var det? Ja. It's all true. Yeah, okay. My sisters and brothers, be thankful. You will be the first. Oh, but you will have a seat alongside them just as I will in what will become the new world that they create. Bla bla bla. Eller ska vi lyssna? Nej, skitsamma. Det är för sent nu. Nästa gång. Kommer du med här nu? Kan inte gå in där, okej. Okay. Använder vi den här skiten då? Det är frågan är, ska vi bara hoppa ner här nu, eller? Jag antar det. Fyra av fem. Nice. Kanske kan jag ta... bakom. Nej. Jag trodde faktiskt det skulle vara någonting definitivt. För att jag kanske träffade fel, jag vet inte. I believe in honesty. Especially now. And what will be your final moments in this world? Jävlar, skick kommer. Oj, det var inte meningen. Jag skulle ladda upp lite för att tanken. Okej, okay, bakom. Där var jag nu va? Eller kanske inte. Det är från sidan då. Eller var vi inte riktigt bakom? Här! Det måste ha varit nummer fem. Eller? Eller var vi färdiga redan? Jag såg inte var det stod innan. Oh. Tack. Där var jag nu. Skit. Inga problem. Lite tråkigt att göra så kanske. Vi behöver öka mouse-sensitiviteten lite till tror jag. Tyst! Och ta vägen? Eller vad? Vad lätt? Kan du vara tyst någon gång eller? Är det någonting mitt här i facet? Vänta, nu smäller de eller? Vad är frågan då? Ja, det var kropparna som försvinner. Från med shotgunen då. Okej, mycket skit. Fitta. Okej, okay, det där var dumt. Går lite bättre denna gången. Där du, okej. Okay. Åh, tack. Ja, det dog inte. Hoppas för jag är helt immun där. Åh nej. Var det jag som råkade trycka bort shotgunen eller? Eller gjorde den det själv för att jag var slut på ammo?
Nice. Checkpoint! Är det helt lugnt nu? Jag antar det. Kult. Vänta nu, det är skit. Jag tar bara ett litet... We take pride in nurturing and growing workforce, and each year we harvest only the best of the best. Are you ready to move on? To take on new challenges? Nej. To become more than you ever dreamed you could be? Talk to the supervisors. Åh nej! Jag visste det. Jag såg det lite för sent. Vänta nu, det var någonting. We take pride in nurturing. Nice. Cool. Kan vi högklicka och göra något? Vi kan... Han gör någonting, jag vet inte om det funkar. Är det typ en block eller någonting? Om vi tar Q så är den. Okej, han... Vänta nu, var vi den då? Ettan två gånger. Det är lite jobbigt. Vad hände? Oh. Okej, man kan hålla inne Q så får man upp denna lilla skiten. Okej. Vad är det? The UAC. The world is counting on us. How can we do you? Oh, okej. Fan. Jag vill ha fram shotgun, eller... Ah! Vänta. Helpstation. Är det en engångs användningssak, eller vad är det frågan om? Nej! Jävlar! Det var lite helst sagt, det var inte mycket. Det var lite som jag bad om. Wow, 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 wow! Fan! Kan jag ta en glory kill, fan? Utan att han... Okej, det var inte bra. Byta vapen då! Skit! Åh, kan ha dodgat det! Ah, fuck! Vad gör du där uppe? Nej, jag fastnade! Okej, okay, tänkte bara testa om man kunde sparka med dem och runt dem och flytta dem och sånt till eller inte. Go, okej, för det står någonting i loading screenen. Wow, wow, wow! Jävlar, där kom du. Att om det finns någon... Wow, fan! Om det finns någon jävla sak så fortsätter de att spana! Okej, vad gjorde de nu? Standby, står det så. Och sånt där. Ja, jag behöver en gul nyckel. Kan vi komma in här nu? Mm. Jag kan inte heller. Vi ska in dit i alla fall. Jag tar det. Behöver in dit först och göra någonting. Ja. Ah. Vad var det? Jag vill inte slå på den. Jag kommer dö då. Vi kan skjuta på den på avstånd kanske. Okej. Okay.
Det är ju någonting, det blänker ju skit. Jaha, det är bensin till motorsågen. Okej, möjligtvis. Okej, jag ska se, kan vi... Blev vi inte mosade här nu, eller? Gött, det blev inte. Fitta! Crouchar man med C eller? Helvete, det blir ingen checkpoint. Blir det en checkpoint, snälla? Fan! Ja, crouchar med C. Jag måste ändra det. Jag vill inte dö så igen. Kunde gå. Inte att vi kommer någonstans, men fan vad ni ska låta. Antar att vi får hoppa ner här. Jag ska nog att använda shotgunen här kanske. Inget annat kul att plocka upp. Är vi på andra sidan här nu eller? Är det någonting som springer? Access denied. Ja, yellow security clearance required. Ja, jag förstår. Vänta nu. Har den alltid varit där? Åh, oh, där kan vi också gå sen. Åh, oh, checkpoint. Kan jag säga någonting här? Okej, då måste vi förstöra den. Hur illa ute är vi här nu? Okej, nu händer nog grejer för nu jävlar kommer det musik. Vad var det där uppe är det? Nice. Åh! Coolt! Det fanns, man kunde göra så. Nice, bra. Wow, wow, wow. Du passade dig. Inga problem. Okej, lite problem. Wow! Ah, nej, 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 nej! Jag tänkte precis säga att det kan vara så att jag hade lite tur där. Ska vi träffa då? Helvete. Ja, du gick ner där. Åh, vad du... Åh, jävlar! Jag ramlade utanför banan, eller? Nej! Nej, inte hänga där. Go, go, go. Det är lite health. Nice, tack, tack, tack. Jag behöver all health jag kan få nu. Det känns som jävlar. Nej! Jag trodde jag skulle ramla ner fortare så jag kunde komma under den. Wow! Jävlar, det var nära. Helvete. Jag vet inte, jag såg dig eller? Aj.
Okej, dags att leta lite ammo. Fan! Jag rätter ner. Jävlar mycket hält. Nej! Så nära, men ändå så långt ifrån. Var kom du ifrån? Det vill jag inte göra något med. Wow! Jag såg den! Oh, wow, wow! Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Ammo hell. Nej, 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 nej. Bort, bort, bort. Jävla. Killa. Aj! Vad var det som dödade mig där? Wow! Den stannade. Så... stannade den jävla skiten han sköt ut och väntade på mig. Okej, okej. Men vi har nog sett tillräckligt av detta stället här nu för denna gången, känns det som. Det har tagit jävligt lång tid. Så vi får nog ta och börja nästa gång med att göra färdigt detta jävla stället så vi kan komma vidare. För det tar så jävla tid. Helvete. Men... tills dess får ni ha tack för att ni har tittat och ha det gött tills nästa gång, så syns vi då. Adjö!